Hej alla mina vänner, jag heter Wade. Jag kommer tillbaka till Plants vs. Zombie 3 Battle for Neighborville. Idag jag ska använda Scientist som inte skjuter rök. Okej, vi har redan börjat. Och sen så... Vi börjar alltid med Posh Payload, okej? Men jag ska bara reviva det här MG. Tja, vem du? Okej. Jag healade jättemycket. För mig själv, för att jag revivade en zombie och var. Ska vi spawna några gånger? Oh, hej! För att heala mig själv också. Ja. Hej då med dig, kompar du. Yeah! Yeah, vänta. Kom igen! Den krossar iväg det där, vad det är. Peach och Tess bomb. Plants bomb. Säg vad? Sådär så den spränga. Men varför sprängdes inte då? Ha? Ha? Du känner mig nog. Vem? Vem var det? Vilken piece det? Den där, den som... Jag ser någonting bli röd, så jag bara, va? Är det en plant där? Sen så kom den nightcap bara, hello my friend, surprise for you. Och sen det bara, vad är det? Och sen jag bara, teleporterar, oh hej. Lull. Wow, den dog. Vänta. Ha, trodde jag inte såg det, ja, vad heter det? Candle, det. Ett. Finns det candle där två då? Ha? Ha? Yeah! Look that up! Oj! Där är den stort. Men va? Men va, hur gjorde jag det? Nej, jag visste inte. Nej. Wait, what? Whoa. Vad? Oh, jag tänkte på det. Jag såg väl. Whoa. Vänta. Say something. Ah, vi ska gå ända dit. Gå. Nej, om jag skulle bara gå och ta mycket tid. Men om jag skulle runna dit så mycket, då är det mycket snabbare. Vi ska gå iväg. Så. Men så. Vem är bakom mig? Ha? Ni är bakom mig. Aj. Yeah, och sen så. Det här då. Basically det här får heal av mig. Få heal av mig, men jag fick heal. Nej, du, heala mig. Om jag healar den då kommer jag få också lite heal. Så... När jag healar den jag får XP och så jag får... Jag får och så jag healar på mig själv. Bye. Okej, den kommer inte bli ett fort. Bli, alltså var det inte så där... Skulle bara passa lite pengar. Alltså, gå ifrån oss. Giv oss Alune. Vet du vad? Look this. Bye med dem. Okej, det kommer inte hända någonting här. Hej då. Här känns det. Tja. Direkt när dörren öppnar jag bara. Hello. Oh no. Yeah. Okej. Där mot vänster någon siktar på mig. Då
vill jag inte att du ska hitta på mig mer. Så jag går åt för höger. Ha? Lol. Är det bara Space Cadet som är med mig och gör push payload? Nej, de där, alla de där AI. Det här Space Cadet också en AI. Men det här, Men det här super brand är inte något AI. Okej, hej då Space Cadet. What? Hur kan du veta den där? Okej, så jag för den här AI. Jag bara, what? Hur kan du veta att den är där? No! Jag vet varför du ska döda mig. För att jag är den enda som kan heala dem. Fast den där är healing homsen. Den kan inte heala så bra. Jag bryr mig inte de andra. Kanske Pelo. Putta bilen. Bättre om bilen. Kolla på den där kaktusen som är... Wait, what? Run. Yeah. Okej, det står gold på hans huvud. Och vänta, varför hoppar du ner? Om du hoppar ner den här bättre, du kan dö snabbare. Så att vi får XP. Måhla! Går ut och slås den. Say what the... Okej, den spräng. Jag står här. Du kan aldrig slå mig på här. Jag puttar bilen, Bort mig. Jag puttar bilen. Så att vi kan vinna. Så, vi vann. Så här easy kan det vara. Yeah. Men du vet inte. Okej, vad ska vi göra nu igen? Capture Electro Station. Okej då. Ha? Vi gör det som du säger. Hur vi gör det så behöver du inte det. För att du kanske vet redan. Vi behöver bara stå här inne. Eller hur? Wait, what the? Så. Och den är redan där. Du också, ha? Wait, what? Va? Va? Jag har ingenting. Om jag skulle inte ha dött så då kan jag heala dem. Och då kommer de inte förgifta sig. Ja, my god. Okej, klara det här av Capture Electro Station. Är det bara att stå? Va? När jag dödade den? Är det nu? Den stod bara en skeletthuvud. Men det hade inte sting. Om det hade sting, då betyder det att jag mördade den. Oh my. Bara så att vi kan skjuta, vi kan ta bort den. Varför skjuter du bara mig? Oh, just det. Jag kan heala dem. Hahaha, slå mig då. Ni kommer ändå inte klara det. För alla våra zombies, jag kan slå dig. Och då står jag bakom dem. Haha, hur ska du göra? Ha. Och sen du hoppar in. Och dör. Ska vi push payload igen? Sen nu då. Så vi ska försöka här payload. Wow, vad snabbt vi pratar payload nu. Så, hej då payload. Eller är det ens payload? Vet inte, det är bara ett namn.
Och jag ska hila alla här. Mohala, ha, hala, ha, kabla, ha. Och hej, vill du dö här? Det får du, varsågod. Yeah. Wait, what? Är det bara en sorts soldat som har det här bomben, eller? Om det var jag, då kommer jag välja IMP och sen så bli en stort robot och sen ta bomben. Det kommer bli bättre om jag inte dör. Det kommer bli bättre om jag blir IMP och sen så blir stora robotar. Och sen så... Jag tror man kan. Eller? Jag kanske kan prova. När jag kör det här. Oj då, bam. Hallå, runna inte snabb. Du runnar inte. Du går som en vanlig runga. Wait, what? Oh my. Okej, den dog redan och runna. Du går bort med dig. Alltså, vad är det rörare som gör? Alltså, kan ni inte lägga en bomb? Kolla hur man lägger en bomb, okej? Kolla så här, så här. Ja. Alltså, alla de kan inte lägga en bomb. Kolla hur jag lägger en bomb, okej? Bry mig inte om ni dör. Om ni lägger en bomb, då betyder att... Då betyder att en steg att... Då betyder att... För till exempel de har 6 bomb nu och sen så ligger det en bomb. Då har de 5 steg till dess att de förlorar. Jag bara gick och... Jag är inte rädd för det här giften. Kolla, kolla. Hoppa in det här giften. Händer ingenting. Oh, yeah! Wrong. Finns det någon som håller i bomben? Vänta, va? Och någon kastar potion på mig. Tackar, Wizard. Det där Wizard på Allstars huvud. Jag vet inte, jag kastar potion på det där Allstars. För att jag teleporterade mitt framför han så att han råkade kasta det där potion. Heal potion på mig istället. Okej, det här sanktet ligger bomben. Det här sanktet ligger bra. Wait, what? Okej, jag sa att vi inte blir med. Så, run. Vad mycket zombies som håller bomber. Kom ner bara. Här finns det 1, 2, 3, 4. Okej, 4. 4 zombies. Och 2 stycken håller bomben. Jag tänker varför det här ATS Action Zero inte springer därför att jag har en bomb. Åh, vad gör du där? Okej, jag healar inte på den här bomben. De är giften. Tror inte att jag kan heal. Det här bomben måste jag lägga den sista, the last bomben. Hallå. Okej. Jag kastar en healboll och sen runna. Och jag brinner. Yes, jag lever. Okej. Jag ska stå här uppe. Okej, ni kommer veta sen varför jag ska stå här uppe.
Om man bara står här, då kan man, om man bara står här, då kan man bara se dig en gång. Okej, den spränger om man bara står där framför den där bomben. För om man står här, då kan man se mig hela tiden. Ha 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 ha. Your team wins. Hello. Thanks. GG. Okej, så det här avsnittet är slut. Vi ses nästa avsnitt. Om du gillar min video, glöm inte att prenumerera och klicka på gilla. Jag kommer se dig i nästa video. Hej då!